Idag är det torsdag, 1 september. Går in på mot hösten. Ja, det är tråkig årstid. Tjena, nu sitter vi på Raffes. Vad tycker du om dem här? Ja, ja, det får man väl reda på att hon går på god fot. Man vet att hon kommer där. Ovanligt god pizza på Raffes. Varför skrattar du? Det ser bra ut. Det är snyggt. Om du skrattar Matte, då säger man bara, ja vi vet. Det vet vi. Det finns ett känt. Det är god mat ni äter idag. Vad äter han då? Det är sån där. Fint. Thank you.